33 eller 36, ritagrafen till funktionen. Okej? Och ange funktionens största och minsta värde i intervallet. Ska vi rita. Nej. Vi kan göra det sen. Det går bra att göra utan att vi ritar. Så f av x är lika med 12x upphöjt till 2, så tar vi 4x upphöjt till 3. Och sen har vi minus 3x upphöjt till 4. Jo, kanske det. Ja, vi får se. Så f prim av x är lika med 24x, subtraherar med 12x upphöjt till 2, subtraherar med 12x upphöjt till 3. Så om vi gör, om vi faktoriserar den så vi har 12 där, x. Ser ni att det finns 12x här, det finns 12x här, det finns 12x där. Så har vi 2 minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi den första x av 1 är lika med 0. Så har vi negativ x upphöjt till 2, så tar vi x och därmed 2 är lika med 0. Multiplicerar vi alla led med negativ 1 så att det blir x upphöjt till 2 och därmed x subtraherat 2 är lika med 0. Därför måste jag ha x upphöjt till 2 hela tiden. Så x är lika med, för en lösningsformel. Vi har negativ 1/2 plus minus roten ur 1/2 i kvadrat subtraherat med 2. Så har vi x är lika med negativ 1/2 plus minus roten ur. Vad blir det? En fjärdedel, negativ 2 där. En fjärdedel plus. Om jag förlänger 2 med 4 där, 4, så har jag 9 fjärdedelar. Så x är lika med negativ 1/2 plus minus 9 fjärdedelar är 3/2. Så vår andra nu då, x sub 2 är lika med, vad blir det? Negativ 4 dividerat med 2 är negativ 2. Den tredje, x sub 3, har vi är 1,5 subtraherat med 0,5, det blir 1. Så har vi många att testa. Vad blir vår intervall? X är större eller lika med negativ 1. Nej, mindre än negativ 2. Inte lika med. Mindre var bara negativ 2. Så f prim. Nej, f av vad vi ska testa. Negativ 1. F av negativ 2. F av 1. Och sen f av 2. Vi får testa väl också den där. Trots att det är inte ingår i. Så vi får se om vi kan ha. Hoppas vi att vi får ha mindre än så. Så har vi 12 multiplicerat med negativ 1 upphöjt till 2. Så tar vi 4 multiplicerat med negativ 1 upphöjt till 3. Så tar vi 3 multiplicerat med negativ 1 upphöjt till 4. Hoppas att jag har rätt funktion innan jag fortsätter. Ja. Så det här är positiv 12. Positiv 12. 16. 12, 16 minus 3, 13. Då har vi 13 där. Negativ 2. 12 multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 2. Så tar vi 4 multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 3. Så tar vi 3 multiplicerat med negativ 2 upphöjt till 4. Och den där kanske kan jag använda min räknare lite. Så har vi 12 upphöjt, 12 multiplicerat med 4. Det blir plus då. Det är 8. 32. Och sen minus
16, ja. 16, 48, minus 3 gånger 16 skriver jag där. Då har vi 32. Då har vi den andra, så 12 multiplicerar med 1, säger jag. Och går till 2, minus 4 multiplicerar med 1, minus 3 multiplicerar med 1. Så 12 minus 4 är 8, minus 3 är ju 5. I tvåan då, 12 multiplicerar med 2 och går till 2, och går till 3 där. Minus 4 multiplicerar med 2 och går till 3. Minus 3 multiplicerar med 2 och går till 4 och går till 4 där också. Så har jag 48. 12 gånger 4 är 48. Minus 4 gånger 8 är 32. Minus 16 gånger 3. 48 också. Så blir det negativ 32. Så har vår minsta värde. Saknas. Därför det här är vår. Det inte ingår tvåan. Så det saknas minsta värde. En högst, en högsta, största värde. I det intervallet. Om vi tittar här nu, vi har bara från negativ 1 till 2. Så negativ 2 är inte ingår heller, så vi kan inte ta den. Men negativ 1 är 13, så har vi 13 som minsta värde när x är lika med negativ 1. Men jag ser nu att vi har inte ens testat när f av 0. Vi testar den också att vara säker. Så det är 0, allt är 0. Så har vi, så det är 0 är större än mindre än 13, så största värde är 13. Minsta värde som sagt saknas. Nu har jag ritat här nu då, så har vi den här skärmen som ni ser nu, är man ser från negativ 1 till 2, och så här. Här x är 2 där, och här är negativ 1. Vi skulle testa, vi har testat ju negativ 2, men det inte ens ingår i. Så om vi testar negativ 1, och det är 13. Och då testar vi 0 till exempel, g-sol, och sen i-kall då f1. Så har vi när x är 0, så det är också 0. Och då testade vi till 1 när x är g-sol igen, och sen den där pilen som vi ser där är f6 blir det. Equal igen när x är 1. Så har vi 5. Så det går inte att ha annat än 13 som är största värde. Och vi har inte som sagt minsta värde därför att 2 är inte ingår i intervallet.